Jag får ofta frågan i butiken om alternativa proteinkällor. Till dig som inte äter vassle till exempel eller mejeriprodukter, så är man intresserad av att få veta vad kan jag ta som ett kosttillskott för att få i mig mera protein. Och det finns ett bra utbud och det kommer hela tiden flera märken, produkter med detta, just för att det växer ute i samhället att folk vill äta alternativt veganskt eller vegetariskt. Vi har många produkter, vi har många smaker att välja på. De alternativa proteinkällorna kommer från ärtprotein, risprotein, och det är både brunt ris, vitt ris. Det kan komma från havre, potatis, växtproteiner. Så att det finns alternativ, och många är sammansatta med flera olika proteinkällor där det är blandningar av till exempel ris, ärt, potatis, eller att det är ett rent ärtprotein till exempel. Vi har alternativ även för dig som kanske har svårt att gå upp i vikt och behöver en viktökningsprodukt, men med ett veganskt alternativ så finns det också hjälp att få där.